Hej, Patrik Pelosi här. Det är mycket snack om det här med tiggerigrejen. Nu ska jag ut och testa och se hur det är att vara tiggare. Jag har satt på mig gamla moonboots som är trasiga. Trasig gammal jacka. Här bakom har jag en dold kamera så jag kunde komma och filma och se människors ansiktsuttryck. Han har ju sett och sitter med mugg. Jag har också tagit här på mina fattiga barn. Jag är både lite nervös, ska jag vara ärlig. Det är spännande att se vad som kommer hända. Om det kommer andra tiggare eller om det är organiserat eller hur folk reagerar. Nu ska vi se hur verkligheten är att vara tiggare. Tiggarna rör upp många känslor. Det cirkulerar många rykten. Handlar det om organiserad brottslighet? En del säger att tiggarna tjänar stora pengar och blir rika. Jag undrar hur det egentligen känns. Jag tänkte att jag skulle prova. Jag bara svälja stoltheten och gå ut och sätta sig och tigga pengar. Jag behöver ju pengar. Antalet tiggare har ökat kraftigt de senaste åren. Under en kort promenad i centrala Stockholm ser man tiggare i stort sett varenda gatuhörn. Många av dem är inte från Sverige utan kommer framförallt från Rumänien och en del från Bulgarien. Please. Please, my baby, please. Baby, please. Change. Jag kände mig osynlig. Jag satt på Söder ett par timmar. Och det som slog mig, det var som folk såg igenom mig. Det var ingen som reagerade att jag satt där eller låg där. Jag provade lite ändra olika ställningar och sådär. Och det här med att tiggare verkar tjäna en jäkla massa pengar, det verkar ju inte stämma alls. Jag fick ju inte en enda krona. Ja, nu är det dags att testa Gamla stan. Jag satte mig utanför en restaurang i Gamla stan. Och fick en del blickar och sådär, men fortfarande inga pengar. Och efter kanske en halvtimme så kommer en av de anställda, eller om han var delägare, jag vet inte. Men han kom ut och började säga till mig att jag skulle sticka därifrån på engelska. Och blev hotfulla och började säga stick, dra ifrån. Not here. You can sit there. This is the restaurant. People eating. You can sit there. Yes. Get the fuck out. Till slut så den här äldre mannen, han tog fram en 10 och gav mig och sa här, stick. Och den andra mannen var väldigt hotfull och det kunde nog ha slutat väldigt illa om inte den här äldre mannen hade tagit fram den här 10 och gett mig. Jag skulle inte ha gett mig utan jag ville ha en peng och det fick jag. Jag gick och satte mig utanför Konsum, kanske 30 meter från den här restaurangen. Okay, here. Okay, here. Och där satt jag. Och turister pratar om män och sådär, men det var ingen som gav mig pengar heller. Så jag tänkte, jag skiter i Gamla stan. Jag fick en guldpeng men jag var också nära på att få en käftsmäll. Så att, det var ingen bra business för mig att sitta där heller. Så efter att ha blivit bortkörd från Gamla stan så åkte jag till Sickla köpkvarter. Och satte mig ganska nära en annan tiggare. Jag ville se vad som händer. Och hon tittade väldigt frågande på mig och sådär, men hon sa ingenting. Den dröjde inte speciellt länge när det kom en äldre man och ställde sig och pratade med henne. Och hon började höja rösten till honom och de började höja rösten bara två och så. Och han vände sig om och tittade på mig. Och de pratade på ett annat språk då som jag förstod senare var rumänska. Och de var väldigt högljudda när kvinnan höjde rösten och var väldigt hetsig gentemot den äldre mannen. Och han var högljudd tillbaks, men till slut så säger att han vänder sig om och kommer emot mig. Och han blåser upp sig så att han ska se stor och tuff ut. Han kommer fram till mig och så säger han till mig, Hey, are you Romanian? Jag säger, No, I'm not Romanian, säger jag och tittar tillbaks med en hård blick. Och då märker jag att han märker att jag inte kommer backa. Utan jag kollar hårt på honom och han backade undan. Och vänder sig om och går tillbaka till den här kvinnan och börjar
pratar rumänska med henne igen och sen försvinner han in i köpkvarteret och sen ser jag inte honom någon mer. Så jag satt och väntade och tänkte det kanske kommer flera här nu och kanske ska gissa på mig, men det gjorde det inte, utan jag valde att efter att ha suttit där drygt en timme så avslutade jag mitt tiggeri där. Jag fick inga pengar, men jag märkte att den här kvinnan fick av några som verkar vara typ stammisar som så att säga, kände till henne. Men min 10 som jag hade fått, den gav jag till den här kvinnan och så gick jag därifrån. Så vi åker runt här och kollar i kvarteret. Jag vill se om vi hittar den här mannen. Och när vi åker runt Ica och kommer på baksidan och åker en gågata bakom där, eller en bilgata bakom Ica, så ser vi den här mannen sitta och tigga där. Så jag stannar bilen och jag pratar med honom. Men han märker inte att jag är jag, utan han kommer fram så här, och då har han en helt annan kroppsställning. Han är nästan så här svag och ihopkuren och beter sig lite förståndshandikappad. Nu fick jag känslan av, och han hade helt annat kroppsspråk. Och så ger jag honom en pengar och någonting och så åker jag därifrån. Så här är det att vara tiggare i Sverige 2014. Ingenting att rekommendera, det är ingenting man blir rik på. Det verkar finnas i de här större köpcentrumen där det är väldigt mycket folk. Där verkar det finnas små familjer eller små grupperingar som så att säga är lite mer som man kallar organiserad då. Där de hjälper och stöttar varandra och har väl någon gemensam bil någonstans. Jag får ofta höra, och ibland har man sett en del debatter, att de pratar om att det är organiserad brottslighet och så vidare. Jag känner till en del om organiserad brottslighet och jag skulle inte vilja kalla det här organiserat. Det här är någon liten familj som får ihop ett levebröd att kunna få mat över dagen. Och det tycker jag vi kan bjuda dem på i princip. Så att min summering är att nej, jag tänker inte satsa på att bli tiggare.